snýstadó, svarví o. Vi skulle kunna multiplicera allt den här med x. Så får jag x multiplicera med x, och därmed x multiplicera med 9 genom x är lika med 10 multiplicera med x. Så har jag x upphöjt till 2, och den här blir 1, så har jag och därmed 9 är lika med 10x. Så drar vi båda led med 10x. Så har vi x upphöjt till 2 minus 10x plus 9 är lika med 0. Picka formel. Så har vi x är lika med pi är negativ 10. Så har vi negativ 10 genom 2 plus minus ruten ur. Negativ 10 genom 2 i kvadrat plus, nej inte plus, minus 9. Så är det 5. Och därmed subtraher med 25 minus 9. Så 5 plus minus. 25 minus 9 är 16. Där är vi 4. Vårt x. Så x av 1 är lika med 5 minus 4 som ger oss 1. X av 2 är 5 plus 4 som ger oss 9. B. Om vi multiplicerar med mgn igen då, 3x, så har vi 3x multiplicerar med 2 genom x är lika med 3x multiplicerar med 10x minus 1. Jag lägger den i parentes, därför att det är två termer genom 3. Så att här x försvinner, blir 1, menar jag, inte försvinner. Och 3 här blir 1, så har jag x multiplicerar med 10x minus 1. Om jag multiplicerar in, så 6 är lika med 10x upphöjt till 2 minus x. Så drar vi båda led med 6, så har vi 0 är lika med 10x upphöjt till 2 minus x minus 6. Dividerar vi allt med 10, så får vi x upphöjt till 2 minus x genom 10 minus 6 genom 10 är samma som, vi tar 6 tiondelar istället. Är lika med 0. När vi pekar formeln då, skriver vi här, x är lika med en negativ en tiondel, alltså negativ, genom 2 plus minus ruten ur negativ en tiondel genom 2 i kvadrat minus minus 6 tiondel. Okej? Så har vi en tiondel, jag skriver här med en annan färg, så har jag en tiondel multiplicerar med, dividerar med 2, det betyder att vi multiplicerar med en halv, så det blir en tjugondel. Så har vi negativ negativ, vi har negativ där, så har vi en tjugondel plus minus ruten ur en tjugondel i kvadrat plus 6 tiondel. Då har jag en tjugondel plus minus ruten ur en fyrahundradel plus 6. Om vi ska förlänga den här med 40, så har vi 245, en tjugondel plus minus 245 genom 400. Om vi dividerar 245 med 5, 245 dividerar med 5, då är det 49, och sen 400 dividerar med 5, så är det 80. Så har vi
En tjugonde del plus minus roten ur 49 åttionde delar. Det är vårt x. Så vårt x sub 1 nu är lika med en tjugonde del minus roten ur 49 åttionde delar. Och sen x sub 2 en tjugonde del plus 49 åttionde delar. Och det här är det exakta värde. Om ni vill ha ungefär värde så ni får räkna med miniräknare.